Bengtsson. Sadat Karim. Ja, inlägget kommer in. Boachi var där, men det är Degerfors som istället tar hand om bollen. Lindahl överarbetade där. Jättemycket. Kurtulus ordnar fram en frispark. Ja, där ska man kanske inte dribbla. Det är två stycken emot sig dessutom. Då blir det så här. Dusan djuric. Han är beredd. Dusan djuric. Testa skott! Och vilket mål! Det är ett fullständigt drömmål signerat Dusan djuric. Dusan djuric. Vad gör han egentligen? Han sätter den i krysset. Och gör sitt andra mål i årets superetta. Titta på det här, Dusan djuric. Här visar han varför han har gjort 8 landskamper för Sverige. En makalös träff. Fullständigt underbart. Och Halmstad leder.